50-tal ansökningar. Vi hade 4-5 förslag på bra, duktiga, kompetenta läkare. Och så går du och anställer någon liten oerfaren hoppa. Sticker ifrån. Jag får prata med dig lite först. Hur långt har vi kvar? Halvvägs. Du får stanna, jag behöver hjälp här. Han har börjat krappa. Ja, men vad fan? Kom ut och visa händerna! Säga att jag gillar dig jättemycket. Jag kommer inte dig vid 7:30 med käk och bärs då, Thomas. Är ni två med eller? Det är klart. Och med de orden så tackar jag för mig. Ska jag följa dig? Kan jag drömma eller? Gå 2 meter härifrån. Du får inte ta för stora risker. Jag lovar. Få bort hundjäveln härifrån! Nu, jag skjuter den! Vad fan tänker du? Kan du få tyst på henne? Det du gör mot henne är så jävla fel! Du vet ingenting! Tror du det har det åt? Nej.